Är det några sossar som har blivit väckta? Ja, inte än vad jag har sett. Jag har inte sett några kom förbi här, men det kommer väl. Nej du, det här duger inte. Upp och hoppa nu. Kom ihåg, framtiden byggs inte av snosare. Lystring, dags att kliva upp. Kom ihåg, framtiden byggs inte av snosare. Vad gör ni för något här då? Ja, vi står här utanför Socialdemokraterna på grund av deras senaste kampanj som går ut på att samhället inte växer av snosare. Man kan bli väckta av Stefan Löfven tidigt på morgonen. På det här sättet så hetsar de på arbetande unga istället för att lägga fokus på samhälleliga strukturer som kan ligga bakom arbetslöshet. Och samtidigt så säger de underförstått då att problem på samhällets enskilda individer inte jobbar tillräckligt hårt. Och, ja, helt enkelt så. Tjena! Har du tankat Stefan Löfven? Förlåt? Har du tankat Stefan Löfven? Nej, jag har gjort det. Du kommer sen tillbaka imorgon så? En sak som jag hoppas att andra har sagt till dig, det är att det är så att hälften av människor här vet mer om det här. De håller inte med om det. Håller rent med. Det här partiet är ju extremt delat i den här frågan. Och har alltid varit, och får fortfarande vara det. Så vi kämpar dagligen och dagligdags för en arbetsutveckling och för en sån utveckling. Det verkar inte vara den du vet, en partiledning har ju uppgift att driva en linje. Och om man är så stor parti i Socialdemokraterna så har vi, som det säkert känner till i många olika frågor, inte alltid omedelbart överens. Det har tagit ett tag att komma överens. När drev Socialdemokraterna frågan om arbetsförkortning senast? Ja, det var ett tag sedan. Det tycker jag är synd. Jag tycker vi borde göra det. Ja, vänt på skeppet. Ja, jag håller med.